Johan, den här dagen, vad säger du om den? Det är skönt och kul att få vara ute lite på stan och träffa lite folk. Det är roligt att få ge folk uppskattning för att vi betyder någonting för dem. Det är roligt. Det är inte mycket att klaga på. Vädret är grymt och ungarna är söta. Det är kul att få skriva autograf till de här små barnen. Så det är kul som fan. Ja, ja. Min favorit. Ja. Ja. Jag sitter i Brämhult igår och nu är du här på torget idag. Det är kul, va? Det händer mycket roligt just nu. Ja. Man får posa väldigt mycket. Det är bra. Det gillar jag.